Det är dags för torsdagsträning med Huddinge IF och en av de många grabbarna som spelar i år är Tobias Corneliusson. Tjena Tobbe! Tjena. Du har gjort två inhopp och första inhoppet du gjorde det var mot Konya och då fick du lägga en straff och det var din födelsedag. Hur kändes det? Det var kul. Skönt att få ta straffen också. Det ledde mig ganska mycket så, men det var skönt. Du kände ingen speciell press? Nej, inte direkt. Kanske bara för att vi ledde mig så mycket, men det var ändå kul att göra. Ja, och så fick du hoppa in igen. Och hur känns det nu när du har kommit och lirat med A-laget och tränat med dem under den här säsongen? Det känns riktigt bra faktiskt. I början var jag lite nervös och så, men nu på hösten har det gått riktigt bra. Jag har kommit igång bra. Så det känns bra. Jag vet att Martin, andretränaren, han har gett dig beröm i många, från många reservlagsmatcher som jag tyvärr inte hinner gå och se. Så att det ser väl lovande ut och du har sett att vi blir bofast på bänken och på söndag är det resa till Norrköping. Yes. Sylvia, de tog vi ganska lätt här hemma med 3-1. Vad tror du om söndagsmatchen? Ja, jag satt här på läktaren när vi vann över dem hemma och jag tycker vi bara vi kör likadant och vi har varit riktigt bra nu på hösten för de senaste matchen så jag tror kör vi bara vårt spel så ska vi kunna ta dem. Ja. Ett bottennapp kan vi ta. De är rätt bollskickliga men jag tycker att vi ser större och starkare ut och nu har vi fått ihop laget på ett bra sätt, eller? Yes. Toppen. Jag får önska dig lycka till och du ska tacka för snacket. Ha det bra. Tack så mycket.